här står jag. Jag befinner mig faktiskt just nu nere i Ljunghusen på Falsterbohalvön där Skanör och härjar. Och jag har tagit mig hit idag för att jag tänkte prata med er om lite teknikgrejer. Och då pratar vi inte svingteknik eller sånt där trams, utan teknik, el och kablar, batterier och sånt där. Så vi ska prata om elvagnar och vi ska prata om lite kikare. Och jag tänker att vi ska prata framförallt skillnader, likheter, vad får man med, vad får man inte med när det kommer till elvagnar. Och vad jag har med mig idag, det är 3 stycken egentligen toppmodeller. Vi har Motorcaddys M7 GPS, vi har PowerCaddys RX12 och vi har MGI AI Navigator GPS Plus, något så här jättehäftigt namn. Och vad alla de här har, det är att alla har GPS i sig och alla är remote-styrda. Så att vi ska klämma och känna och testa. De ska även få gå igenom en liten hinderbana här sen. Ska vi se vilken som är snabbast också. Men framförallt så ska vi prata om vad är det för skillnader och likheter. Och sen ska vi även gå in och kolla lite på kikare, tänkte jag också. Så det ska ni hänga med på idag. Okej, först ut här idag så ska vi prata lite om Motorcaddy och deras flaggskeppsmodell som vi väljer att kalla det M7 GPS. Nu står jag så här gott med händerna också som man ser att många gör när man pratar om sådana här saker. Men jag tänker att jag ska göra det en liten stund i alla fall. Sen kanske jag bryter av med det. Men Motorcaddy M7 GPS. Vad som är bra att veta när det kommer till alla de här vagnarna som vi ska prata om idag, det är att alla de här vagnarna kommer alltid med 36 volts batteri som standard. Jag själv hade en M7 i ett par år och jag måste säga att jag tycker att batteritiden nästan alltid överträffar det. Jag skulle säga att någonstans ett 36 volts batteri skulle jag nog vilja klassa som nästan 45 volts batteri, förutsatt att du underhållsladdar över vintern och du är rädd och snäll om batteriet och sådär. Men vad skiljer sig denna då, eller vad är det som utmärker sig denna? Självklart har vi en display. Vi har en vy där vi ser hålet. Vi har också en vy där vi ser green. Vi kan sätta mått till framkant, bakkant. Vi kan välja vart flaggan ska stå och så vidare. Och jag ser massa andra grejer. Vi kan också självklart föra skår och liknande i den. Av de här som vi jobbar med idag så är denna displayen lite mindre. Sen därmed sagt inte säkert att det är sämre. Går också att koppla till telefonen via Bluetooth. Så om du vill ha massa notiser och sånt trams så kan du få det direkt här också när det går fint så. Kollar vi på kontrollen så ser den ut så här. Ganska enkel egentligen. Inga andra konstigheter. Du har fram, du har bak, du har sidan, du har höger och vänster och stopp. Funkar precis som de andra. Det jag gillar med Motorcaddy som faktiskt är bäst just i den här setupen, det är att de har den här lilla kontrollhållaren precis här. Jag kommer komma in till det på de andra, men den tycker jag faktiskt är väldigt behaglig. Kollar vi på det fram så ser vi att de har egentligen ett hjul, det är 2 hjul men de är väldigt tajta. Vilket gör den lätt att manövrera. Kanske att den blir lite mer trögjobbad i svårare terräng. Bagen sitter jättebra. Du har också Motorcaddys egna Easy Lock. Har du Motorcaddy bag så har du ett system som du egentligen bara klickar i, så du behöver inte hålla på att spänna på massa grejer och sånt där. Så det är faktiskt väldigt smidigt. Annars så är den väldigt enkel att hantera. Jag kan bara lite så kort och gott gulligt visa hur den blir när man fäller ihop den. Hur enkelt det är, så kan man göra. Och vill jag det också så kan jag sätta på och vända på hjulen så blir den så. Och då kan jag ta med mig den och stoppa in den i min bil. Funkar väldigt, väldigt bra skulle jag säga. Så att jag har kört en M7, dock inte GPS-varianten, men jag har kört M7 ett par år. Jättenöjd med den. Det enda som jag kan tycka någonstans kanske är lite negativt eller positivt på hur man vill ha det. Men det är att när jag väljer att svänga, då nästan så att den bromsar och svänger och sen kör. Till skillnad från till exempel MGI som jag har mer erfarenhet av nu. Sen om det är bra eller dåligt, det vågar jag faktiskt inte svara på. Det kanske är upp till dig. Men kort och gott, M7 GPS, jättetrevlig vagn. Jag tänker vi ska kolla lite på PowerCaddy nu. Ja, då har vi plockat fram nästa i våran lilla vagnresa som jag har valt att kalla det precis just nu. Och nu har jag här då en PowerCaddy RX12 GPS. Det är PowerCaddys absolut dyraste modell, och när den är dyrast så är den oftast bäst. Självklart, som jag sa innan, den har GPS, den har kontroll, den har 36 volts batteri.
Väldigt lik om vi kollar på spexen till MotoCaddy och till MGI vi har idag. Det däremot som skiljer sig lite den här vagnen åt de andra, det är faktiskt displayen. Här har du, kommer inte ihåg exakt hur många tum det är, men den är faktiskt ganska rejäl. Jag kan få en jättebra hålvy, jag kan se hela hålet ordentligt. Jag kan trycka ut exakt hur jag vill ha dem. Även att jobba sig med displayerna, vilket eftersom displayen är större, det är en touchdisplay, så blir också knapparna större och det är lättare att trycka och härja. Så att där måste jag ändå säga att det är faktiskt ett väldigt stort plus för PowerCaddy om du ändå är inne i den här kategorin av vagnar. Överlag, du har också två hjul fram, men de sitter ganska tätt ihop. Stödhjulet som vi har på denna, så jag säger kanske lite kortaste laget. Det syns kanske lite mer om jag gör så. Det är alltså den här tippfunktionen. För någonstans när vi kör uppförsbackar, det är knöcklar och kullar och grejer på banorna, så finns det en tendens som vi har bag på att den tippar över. Nu är detta hjulet till för att skydda det. Tar vi MotoCaddy-vagnen som vi pratade precis, så har den ett lite längre skaft, vilket gör att den blir ännu mer stabil. Detta funkar jättebra, men jag hade kanske föredragit den lite längre. Men fördelen framförallt med PowerCaddy, det är deras display. Den är magisk. Sen lite det som vi pratade om förut med MotoCaddy med kontrollen. Här har jag ett fack under till. Någonstans. Där fick jag ut kontrollen. Funkar jättebra, men jag är sån, när jag kommer fram har slagit mitt slag, eller jag ska slå mitt slag, då vill jag som bara kunna göra om med kontrollen, slå mitt slag och så vidare. Ska jag däremot då stoppa in här under hela tiden, så kommer jag tröttna på det, för det tar ungefär så lång tid för mig. Men man kan ha den i fickan och det finns säkert andra lösningar så också. Men återigen, det är ganska lika vagnar som vi pratar om idag, men absolut ett jättestort plustecken på denna vagnen tack vare den stora och fina displayen. Ja, och denna går ju givetvis också att fälla ihop som de flesta, smidigt och enkelt. Ungefär så. Och displayen här tiltar vi och det kommer även med ett fint litet skydd. Det enda som jag skulle vilja kanske säga är lite nackdelen med denna ihopfälld, det är den här biten, den blir ganska lång. Det är absolut den vagnen som kanske blir plattast, men den blir lite längre. Men den tar jag och så tar vi nästa. Och då har vi kommit fram till den sista vagnen här. Och då står jag med en MGI AI Navigator GPS. Jag vet faktiskt inte exakt vad AI betyder, men den kan inte gå av sig själv. Det har jag testat. Det här är faktiskt min vagn som jag kör i år. Därför sitter lite extra grejer på den, men jag tänker vi kommer till det. Återigen, en vagn som är remote. Jag har en ganska bra och stor tydlig GPS, så jag kan få, inte fullt, jag skulle inte säga att den är full whole view, men nästan. Men jag kan få fram green viewer och sätta flaggor och grejer. Vi kommer kolla på det alldeles strax. Det som skiljer sig lite här skulle jag säga. Här har jag 2 stycken hjul där fram som sitter lite mer i bredd, vilket gör att jag upplever att den är lite mer stabil faktiskt. Framförallt när du kör kanske ute i ruffen eller det är lite olika varianter på underlag. Ja, jag har varit i ruffen. Jag har även varit utanför ruffen också, ifall du sitter nu och funderar på det. Hjulbasen är något mindre på denna jämfört med både PowerCaddy och MotoCaddy. Har det någon skillnad? Vet faktiskt inte, jag ska vara ärlig. Stödhjulet är där bak, tycker jag går ut långt och fint. Bagen ligger jättebra på denna. Jag kör ju en staffbag, men jag har även en vanlig bärbag också, vilket funkar jättebra. Men som sagt, det som jag var inne på förut, här har jag kontrollen. Jag kan tycka att det är lite synd att det inte finns något bra ställe faktiskt att sätta fast den här. Jag har inte hittat det i alla fall. Jag kanske är sån som har missat det. Men jag kan inte hitta någonstans, utan den måste jag alltid ha i fickan eller lägga den där på. Och lägger den där på ser jag inte vad som står. Om det är en big deal eller inte, det får stå för dig. Jag kan bara känna att jag hade en MotoCaddy förut och jag saknar just den här att bara enkelt kunna sätta kontrollen så när jag slår med slag. För jag gillar att ha jättemycket saker i fickorna när jag spelar golf. Vad vi inte gått in på, det är tillbehör. Alla vagnar har mängder med tillbehör. Det finns sådana här stolar du kan koppla på telefonhållare, drickhållare, paraplyhållare och det finns diverse olika skårkortshållare, väskor du kan sätta på och hänga på. Där har vi allting till alla. Men om det är någonting som verkligen tycker att ni ska ha, det är drickahållare, men
köp inte en elvagn oavsett vad utan paraplyhållare. Jag ska inte ens behöva förklara varför. För när det väl är så, du sätter upp den, du sätter i paraplyt, då har du allting bra och så går du så fint under. Sen är det också som så här, med alla vagnar som vi har här idag, egentligen alla elvagnar, punkt, så kan du också köra dem manuellt. Alla har en liten fin ratt här, du trycker på ratten så kan du köra den som en vanlig elvagn också. I min värld så förstår jag verkligen inte varför. Jag tycker det är bra mycket svårare att köra en elvagn för hand än med en kontroll. Fördelen med en kontroll är att du alltid kan ha vagnen framför dig. Du ser vart den är på väg och sådär. Sen finns det några andra väldigt bra tips som vi ska gå in på alldeles strax. Jag ska visa lite så hacks med elvagn med kontroll. Men det är kort och gott om de här olika modellerna. Som sagt väldigt lika. Alla kommer med 36 års batteri. Alla batterierna är jättebra nu för tiden. Alla har GPS, alla har kontroll. Lite form, färg, design, lite funktioner. Jag ska inte säga att någon är bättre eller sämre. Mer tycke och smak. Är det någonting jag vill lyfta så är det att PowerCaddys display, det är en vinnare. Självklart så går ju denna vagnen också att fälla ihop på ett bra och smidigt sätt. Nu har jag lite tillbehör här. Men den har sån liten autofold där och den blir så. Och jag kan också då bara självklart vända på hjulen när jag ska lägga in den i bilen så att säga. Så enkelt och smidigt är det att ta denna. Så nu tänker jag, då tar jag den. Och så ska vi gå och testa den. Okej, nu har vi kommit till ett moment som jag väljer att kalla det stora vagnracet 2025. Vi ska testa de här vagnarna och se hur snabba de är, hur lätta de är att styra och grejer. Så jag har nu satt upp mig på en liten hinderbana för elvagnar. Och då har vi den här grinen då va. Och vi ska egentligen bara ta oss runt den här grinen hela vägen. Det är lite goda kurvor och grejer. Och när man kommer förbi här, då är det mål. Då får varje vagn får en sluttid. Sen om detta hjälper eller inte, det kan jag inte svara på. Men då vet vi i alla fall lite mer hur de känns att köra. Så kort och gott, jag får själv vara min egen tidtagare. Och nu kommer det gå undan, tänkte jag säga, men det kanske inte gör. Men vi startar på 3, 2, 1. Och först ut ska jag säga också, det är MGI-vagnen. Där kör vi. Så det gäller ju att hålla hög hastighet här från början. Och ta kurvorna, för att jag får straffpoäng om jag är på green. Där tar vi kurvan väldigt bra. Kommer upp i en bra fart. Det är mycket knapptryck här. Känner ju att MGI-kontrollen är lite mer responsiv. Där får vi ta kurvan där. Vi behåller farten. Jag måste följa kurvan här. Oj, där. Oj, nu snackar vi. Där händer det grejer. Kommer vagnen in här. Vi tappade lite i bortre kurvan där, men vi kommer in. Där gick MGI-vagnen i mål. Gjorde den. Och den fick en jättefin tid att börja med. Nu tar vi nästa. Nu tar vi en PowerCaddy. Okej, då har vi testat MGI-vagnen. Nu är det dags för PowerCaddy att dra sig iväg på min lilla, vad heter den här tyska Nürburgringen-banan som vi har här på det vackra Ljunghusen. Så vi ser klara, färdiga och gå. Lite trögstartad. Oj, där fick den fart. Den stegrade, så det. Här märker vi lite tydligare det här som vi pratade om i början. Att den stannar lite mer när jag vill svänga. Men nu har den upp en bra hastighet där. Jag vet inte, vad är maxhastigheten på de här egentligen? Kan man behöva så här EU-moppe-körkort? Då tar vi den kurvan här. Det var här MGI-vagnen spårar ur lite. Håller den ganska bra. Får trycka ganska mycket. Lite mjukare knappar på den här kontrollen. Där kommer vi upp i startsträckan. Eller slutsträckan. Här kommer den. Här kommer den. Och där. Bra. Vi går vidare till MotoCaddy. Okej, vi hade precis PowerCaddy som kom in på en drömtid här i det stora vagnracet 2025. Nu är det MotoCaddy som ska ut nästa och det är M7 GPSen. Jag kan säga, jag är en van förare. Jag har många knapptryckningar på en sån här kontroll förut. Så att jag är taggad på att se vad MotoCaddy går för. Är ni med? Nej, vänta, jag är inte med. Jag måste sätta på tiden också. Så, då är vi med. Nollställ. Då kör vi 3, 2, 1, gå MotoCaddy. Lite där. Här ser vi tydligt att den tappar lite fart. Den måste svänga. Men om jag låter den gå lite så då. Nej. Ja,
Jag hade ju lite högre förhoppningar på den här. Nu får den upp, men där måste jag svänga. Den tappar fart, vet du. Den tappar fart. Aj. Men vi ser också att den flyter ju fram som en våg på havets blåa när den åker här. Och bara det är ju en härlig grej. Ja, jag är lite, det känns som att han hinner liksom inte få upp farten på den här trixiga banan. Men den kommer in här nu, slutsträckan. Den kommer förbi, här ska vi inte krocka med den. Men kom igen då. Kom igen, så ja, och där hade vi tiden på den. Inte fullt lika imponerade som de andra. Vi såg direkt här att den hade bekymmer i början i kurvan och fick liksom aldrig upp speeden. Men resultaten kommer här alldeles strax. Då tänkte jag så här att vi ska prata lite om avståndsmätning. Vi ska inte prata om måttstock och tumstock och sådana hjul man kan gå med, tänker jag, utan vi ska prata om kikare framförallt. Jag har med mig 3 stycken kikare här idag. Jag har med mig den helt nya från Bushnell, Tor-hybriden, som den så vackert heter. Jag har med mig också från Bushnell den som heter X3 Pro, numera med linkfunktion. Nu kommer in till det alldeles strax vad vi ska göra. Sen har jag faktiskt med mig en annan variant som heter Blue Tees, som är ett märke vi jobbar med och har gjort ett tag, som faktiskt gör väldigt bra kikare, fast kanske lite lägre i pris. Och börjar vi då och kolla liksom på avståndsmätning, så är det ju så här, vad är det vi behöver? Vilken typ av golfare är vi? Vad är vi på jakt efter? Vill jag veta exakt hur långt det är till flaggan, till hinder? Eller vill jag bara mäta mitten till green, början på green och så vidare? Det finns ju klockor också. Det kommer vi inte prata så mycket om idag, men det är ett jättebra alternativ om man inte kanske alltid känner att jag måste ha exakt till flaggan. Jag personligen tycker inte om att ha klocka på handen när jag spelar golf, så det funkar inte för mig. Men det finns ju som sagt alternativ, och då är faktiskt just den här som kom nu bara för ett par veckor sedan ett jättebra alternativ. Det är en Bushnell-kikare som har en väldigt fin optik. Alla Bushnell det är kvalitet. Man känner det när du har den i handen. Den väger lite mer, vilket jag gillar. Men här har du då inbyggd GPS i den här, så att när jag ställer mig så här och tittar på en flagga som är där borta, då ser jag att jag har 39 meter till flaggan. Och jag ser också att jag har 13 meter till framkant. Jag har... Nej, men det stämmer inte. Jo, 13 meter till framkant. Jag har 43 till mitten. Och jag har 96 till bakkant. Nu stämmer inte den måtten, för vi står på ett övningsfält. Så vad den här jobbar med, det vågar jag säga på. Men i displayen här så ser jag också måtten till fram, mitten och bakkant. Vilket är väldigt behagligt. Om jag nu bara vill fortfarande bara mäta en gång. Då kan jag välja att titta bara på dem, eller jag väljer att titta på den. Självklart har den slope-funktion med den också. Enkelt så. Nu är den av. Nu är den på. Och slope innebär alltså att jag kan se höjdskillnader och få fram ett uträknat mått. Att det är 5 meter ner, då spelas det här som bla bla bla. Ni förstår. Den är faktiskt, jag är grymt imponerad av den här. Om vi ligger kvar på Bushnell och pratar om deras absoluta flaggskeppsmodell. Det vackra high-tech-namnet X3 Pro Plus. Den här har egentligen allt som en kikare skulle kunna ha. Den har den absolut bästa laseroptiken. Den är tung, den är stor, vilket jag gillar. Jag ser det som en bra grej för mig. Sen har du slope-funktionen. Sätter du på av där med en sån, så är det väldigt tydligt. Och varför vill man ha det väldigt tydligt? Det är för att när du spelar tävling så får du inte använda slope-funktionen. Så då kan man egentligen bara kort och gott göra så. Så nu är den av. Och nu är den på. Då står det väldigt tydligt där också. Men med den här så kan du, förutom att se avstånd typ fram till månen, så bra mäter den, så kan du faktiskt också få vindriktning och play as när vi pratar både höjd och vind. Och då jobbar den tillsammans med din telefon som vet vart du är, vilken höjd du är på. Den vet hur varmt det är, den vet också hur det bör och ska blåsa via massa satelliter och grejer. Så då kan du direkt när jag ser så här, så kan jag få fram att okej, jag har si och så långt, det blåser si och så mycket. Det här slaget borde spelas som
40 meter, även fast jag kanske har 60, men med alla förutsättningar så kan jag få fram jättemycket information. Kanske lite för mycket information för vissa. Den här är också väldigt pricey, men den är ruggigt bra och stabil. Någonting som jag verkligen gillar med Bushnells kikare, det är den här jolt-funktionen. Det är att när jag träffar flaggan och den låser flaggan, då blir det som en röd blixt som kommer upp runt center. Då är det väldigt tydligt för mig, nu vet jag, där har jag rätt mått. Och är det någonting jag alltid utgår från så är det att Bushnell har rätt mått. Sen har jag faktiskt med mig en liten, kallar det utmanare. Nu är inte detta ett test där vi jobbar vilken som är bättre eller sämre eller ska vinna. Men Bluetooth som vi jobbar med är faktiskt någonting som ligger kanske lite lägre i priserna, men levererar extremt bra. Samma egentligen där, du har slope-funktion av och på. Och den mäter väldigt snabbt och smidigt, det ligger jättebra i händerna. Det jag gillar med denna framförallt är att den är väldigt tydlig. Den har röd display så att alla siffror och allting är rött. Jag kan också ställa in väldigt tydligt en stor grad mellan ljusstyrka. Ligger fint i handen, väger lagom mycket och faktiskt vad jag tycker är väldigt bra med alla de här kikarna, både Bushnell men även Bluetooth, det är att de har ett magnetfäste. Så att ja, jag kan sätta den på bagen om jag har en sån liten magnetklippa. Men framförallt när jag åker golfbil, vilket jag tycker man får göra och man ska göra om man vill, så kan jag sätta den fint i golfbilen så vet jag alltid vart jag har den. Mäter jättesnabbt. Detta är en Bluetooth 4 Ultra Max, tror jag den heter. Egentligen inga krusiduller med denna. Den mäter bra, den mäter långt. Ligger på 4 500 tror jag i pris där någonstans, så strax under vad de här Bushnell gör. Men en väldigt bra kikare ifall du kanske inte vill ha det absolut värsta och de häftigaste funktionerna. Det viktigaste är någonstans ändå att vi vet att få rätt mått. Så att min rekommendation när vi kollar till kikare, utgå från vilka funktioner vill du ha. Men framförallt också, köp inte någon billig skit. För någonstans, ja det kan låta brutalt kanske. Men någonstans är det som så att har du inte rätt mått i flaggan så kommer det bli ännu svårare för att spela golf. Du ska göra det så lätt som möjligt för att spela golf. Så ta något som du vet, som du tror som har bra kvalitet, som framförallt jobbar med bra optik och bra laser. Då kommer du få rätt mått i flaggan varje gång och det är det som gör att vi förhoppningsvis kanske kommer lite närmare flaggan den gången. När vi har spelat våran golfrunda så kommer vi till det här eviga momentet att vi ska få in allting i bilen. Har du elvagn, ja då är det lite meck faktiskt med det. De vagnarna som vi har testat här idag har jag nu fällt ihop och ska vi bara liksom känna lite på hur det känns att få in dem i bilen. Om det är någonting vi ska ha med oss så är det elvagnar väger faktiskt en hel del. Här har jag har en ID5. Här har vi motorcaddien, har vi inte alls det. Här har vi powercaddien. Som sagt, den är faktiskt ganska lång. Vågar inte svara på ifall den går in på det här längden hela vägen. Jag tror det. Så det finns utrymme för bagen där. Men den är definitivt plattast av dem. Kollar vi på MG-vagnen så blir den väldigt kompakt. Jag skulle nog säga att det är faktiskt den som väger mest. Men som vi ser så är den också relativt hög. Kan vara kul att veta. Men den tar inte så mycket plats på djupet. Så här får jag även plats med en kartong med skor till exempel. Om man har det. Och så har vi våran M7 GPS. Jag skulle säga att den är väldigt snarlik faktiskt till MG-vagnen. Kanske något lägre. Men samma djup ungefär. Går in som smort där också. Finns jättebra också faktiskt. Ett litet tips. Väskor som man kan lägga dem i just om man har varit ute och spelat och det är grus och sand och gräs. Kan man lägga en liten väska och så in i bilen. Men så här ser de ut. Ett av de absolut bästa vagnhacken som finns när du har en remote, det är precis det här som jag gjorde nu. Jag har precis lagat en chip, lite halvduffad, och nu då så ska jag gå och putta. Så jag tar fram en putter, lägger den lite gott så. För vad vi får inte göra, det vet vi. Vi har grinen där, vi har bunker där. Får vi köra vagnen mellan grinen och bunkern? Då säger vi nej, det får vi inte. Så då kan jag bara sätta igång så. Jag sätter igång min lilla goa vagn här. Så kan jag skicka bort den där borta. Och så vet jag att nästa tid är där borta.
kan jag börja gå fram här nu. Kör jag min gåva bort mot nästa tee. Där borta. Jag kommer fram hit. Så ena. Lip out. Den är given. Den får jag. Och jag går vidare direkt till nästa tee. Och vad väntar på mig där? Jo, min vagn. Hur gott är inte det?